Välkommen till den här lektionen där vi ska titta på mönstren Prototype och Decorator. Och det ska vi göra med hjälp av ett program som heter Draw Program. Så det vi ska börja med är att ladda ner det här programmet. Det är ett enkelt ritprogram. Vi kommer köra programmet. Vi kommer titta igenom koden så vi förstår hur det här fungerar. Sen kommer vi lokalisera metoden Create Shape i Draw Program UI. Och där ska vi skriva om koden lite så att vi använder mönstret Prototype istället. Sen ska vi även lägga till lite fler mönster, men det kan vi återkomma till senare. Så här har vi då main, så vi börjar med att köra det här programmet. Det är ett enkelt ritprogram som kan rita linjer, cirklar, rektanglar. Och vi kan även ändra färgen då. Nu blir det blåa och gröna. Så fungerar programmet. Så det vi gör i main är helt enkelt att vi skapar en ny instans av Draw Program UI. Vi skickar in en drawing dit och så väljer vi att den visas. Och vårt GUI har ju då en drawing, själva ritningen. Vi har även den här ritytan, det var den vi höll på att rita på förut. Det här kan vi titta lite närmare på varför vi har ett objekt av typen class. Det är utifrån hur de här figurerna nu skapas i programmet. Och så har vi den färgen vi jobbar med och den punkten vi jobbar med just. Och det här är ju där det stod då. Vilken figur är det just nu vi väljer att rita ut? Och så lite, vi skapar vårt GUI och vi kan ändra och lägga in allting och sätta lyssnare till allting. Just det, så om vi till exempel klickar på knappen där det står Rectangle så ändrar vi då den där Current Shape till den typ av klass som det då är valt. Och så sätter vi mouse listeners också som ska lyssna när vi pressed på released och på dragged som vi ska göra olika saker. Och när vi vill byta färger som vi visade också hur man kan göra. Och det här är den metoden som vi sen ska titta lite närmare på. Men vi tittar på de andra klasserna innan vi gör det. Vi skulle kunna kolla på de här först. Vi har ett interface som heter Shape. Som helt enkelt är figurer som vi kan rita ut på den här ritytan. De har metoder för att vi ska kunna bestämma färgen. Och två punkter som då bestämmer hur de ska vara utritade då. Övre vänstra hörnet och det nedre högra hörnet. Och så kan de rita ut sig själva. Och som figurer har vi till exempel en rektangel. Det är inga konstigheter hur den här fungerar. Och vi har en linje. Som är ännu enklare. Och vi har en cirkel. Sen har vi då en drawing. Det här är ju vår själva ritning. Så egentligen mest är att den har koll på ett antal figurer helt enkelt. Och här är den som vi just nu håller på att rita ut då. Och vi kan lägga till nya figurer.
Vi kan lägga till en temporär, alltså den här används ju när vi ritar ut. Vi gör den temporära permanent när vi ritar färdigt. Och så här ger vi en kopia av våran ritning. Och den sista klassen är den här Draw Surface, som är själva ritytan där vi ritar på. Som då kan rita ut allting här. Rensa bakgrunden och rita ut här. Så den får helt enkelt in en lista med figurer. Rensar sin egen lista, lägger till de här och sen väljer att rita ut det här. Då börjar vi med vårt uppdrag. Och vårt uppdrag var ju att ändra i den här. Så just nu har vi en metod, Create Shape. Den tar in två stycken punkter där vi ska rita den här figuren. Vi skapar en ny shape som är null. I Try Catch så kör vi New Instance på Current Shape. Det är vårt där klassobjektet. Och kan på så sätt dynamiskt skapa den här nya klassen. Och så typecastar vi den till Shape då. För den här kommer ju ge en objekt tillbaka, va? Jajamän. Och sen sätter vi den färgen den ska ha. Och de koordinater den ska ha. Så mellan vilka punkter ska den här vara ritad då. När vi skapar objekt på det här sättet kan vi inte använda någon konstruktor som tar parametrar. Och nackdelen är att vi även kan få exceptions på det här. Så vårt uppdrag är att prova att ändra det här så att vi istället använder prototype när vi ska skapa nya figurer. Och det här är vårt interface. Då behöver vi ha någon form av metod här för att säga att vi vill ha en kopia av dig istället. Så då lägger vi helt enkelt en till metod här då. Att vi vill klona dig. Som helt enkelt ska ge oss en kopia. Och då ser vi här upp också att nu får vi fel i våra olika figurer, för de implementerar ju inte den här metoden. Så vi börjar med rektangel. Behöver ju implementera den här. Så vad gör vi då? Om vi ska klona en rektangel, då skapar vi helt enkelt en ny rektangel då. Och då har vi ju glömt att skriva new, som var problemet. Så vi har skapat en ny och då vill vi ju helt enkelt kopiera över tillståndet också. Att vi gör ju en identisk kopia. Så vi vill att den nya kopian ska ha samma färg och även ligga på samma plats också. Så vi vill ju ha samma färg. Och
frågan hur djup kopiering vi behöver göra. Vi gör så här så är vi väl safe, va? Och så ska vi ha stopp också. Och så vill vi returnera den här då. Så vi skapar en ny rektangel och sen så kopierar vi över också alla instansvariabler. Så att det blir en exakt kopia med samma färg och samma plats. Och så är vi lite lata och kopierar den här till line här. Om det gick så mycket fortare. Jo, det gör det nog. Ja, när vi ska klona en linje så skapar vi en linje som är en kopia och så kopierar vi över alla instansvariabler också och returnerar den. Och samma sak för cirkel. Så, nu kan alla figurerna klona sig själva. Så då borde vi kunna skriva om den här koden istället då. Så att istället för det här så vill vi kunna säga shape new shape är lika med m current shape.clone. Nu går ju inte det för det här är inget shape-objekt just nu. Det är det här vi vill göra. Vi kan väl ta return på den här direkt, va? Det är ju nästan så att vi inte behöver ha någon metod för det här. Vi ersätter det bara med en enda rad här. Men just nu går ju inte det där, för våran current shape är ju inte ett objekt av typen shape nu. Så vi får göra så istället. Default är line, den vi har valt, var ju förut, så vi kör på det. Vi ändrar nu så att current shape istället är ett objekt av typen shape. Det passar ju bra namnmässigt också. Så istället för att sätta den till ett class-objekt då, så instansierar vi den typen av figur som vi är intresserade av istället. Så, och då kan vi ta bort med någon sån här warning som vi hade när vi jobbade mot raw types.
Vi testar programmet och ser om det fungerar. Nej, det gjorde det ju inte. Det är alltid spännande när det blir lite problem här. Vad är det då som gör att det här programmet inte fungerar nu? Vi börjar väl med att titta mer i den här metoden vi ändrade i nu. Ja, just det. Och det här tar vi ju in de nya koordinaterna man kan säga för den här punkten, men de gör vi ju ingenting med här. Den här får ju inte dem. Vi var kanske lite snabba här. Och gissningsvis beror problemet här på att alla figurer vi ritade ut här nu får ju hela tiden, vi klonar bara en befintlig. Och där sätts ju alla de här koordinaterna till 0, 0 då. Så att därför kommer de inte synas antar jag. Vi får se om det var det berodde på. Och så vill vi ju även sätta rätt färg på den här. Sen är det väl. Så egentligen är det snyggare om vi även skickar in färgen här också, va? Istället för att ta den från våran instansvariabel. Den mColor eller mCurrent Color eller? Ja, så heter den. Det blir spännande. Ändrar vi lite extra saker också samtidigt här som kan gå fel. Vi provar igen och ser om vi äntligen kan få några figurer nu. Ja, det var det som problemet bestod i. Nu verkar det funka bra. Trevligt! Så vad var egentligen fördelarna med det här? Eller fanns det egentligen några fördelar med det här? Ja, egentligen är det kanske snyggare om vi inte behöver hantera massa exceptions här och liknande. Den här koden vart ju enklare att förstå. Men vi har inte gjort så stor skillnad annars egentligen. Programmet jobbar ju på samma sätt. Alltså vi hade någonting att utgå ifrån. Att antingen anropade vi clone eller så anropade vi new instance. Men de fungerar ju på ett liknande sätt. Men här behöver vi inte typecasta det till shape eller liknande. Utan vi har ju själv kunnat definiera upp det här lite mer typat. Vad var vårt uppdrag efter det då? Det var att använda mönstret decorator för att lägga till en ny funktionalitet utan att ändra i den befintliga koden. Och det är det decorator vill göra. Så nu ska vi utöka programmet med funktionalitet för att spara den här teckningen så man kan fortsätta på en tidigare då. Så vi skapar en decorator åt våran den här drawing.
Så det här är ju våran drawing, alltså det här är våran ritning och den består då av ett huvudsakligen av ett antal figurer som vi har här i en samling. Så om vi ska kunna ersätta den här då, så kan ju, eller det är opraktiskt att drawing är en konkret klass. Så istället vill vi ju göra ett interface. Och det är ju kanske mer lämpligt att då interfacet heter drawing och så får den här heta någonting annat istället. Och vad skulle det kunna vara då då? Det vi ville lägga till, det var ju att den ska kunna spara och ladda från den här. Ja. Så då kommer ju den kanske heta typ persistent drawing eller någonting. Och då är frågan, vad ska den här då heta som inte är persistent då, då? Och det inte är en generell drawing heller. Då kan man ha något sånt här töntigt namn som inte vet jag, local drawing eller vad som helst. Det var väl inte så jättebra namn. Så då är ju namnet drawing inte längre reserverat. Så då kan vi skapa ett interface som heter drawing. Den vill ju ha de flesta av de här, antar jag. Vi provar och ser. Vi behöver alla de här. En metod för att hämta våran drawing, en metod för att lägga in nya figurer i våran drawing, en metod för att addera en temporär figur till våran drawing och sen göra den permanent. Och voilà, så knyckte vi de här kommentarerna. Det var helt fantastiskt smidigt. Och så behöver vi inte ha dem här längre. Utan vi kan köra add override här istället. Ja, vi implementerar ju inte det här interfacet än. Den här behöver vi kanske inte än ta med, eller? Gissa att poängen med den här metoden är ju att ibland vill vi skicka med temporary shape, men inte alltid. För att vi istället för att lägga in den bland de andra då, och behöva sen kanske ta ut den, så gör vi en kopia då. Så nu antar jag att det fungerar som vanligt allting är. Vi har inte ändrat någon funktionalitet än, utan vi behöver nu skapa då en klass som implementerar interface drawing och som vi helt enkelt kan dekorera våran local drawing med. Och den kommer då dekorera med att vi ska få persistens. Så att den behöver vi själv inte ha någon koll på. Den här behöver vi inte ersätta den här funktionaliteten, utan det står den här för. Det vi ska bara lägga till en ny funktionalitet som är spara och läsa från fil då. Så då kör vi på det. Den kan heta till exempel persistent drawing. Och vi implementerar drawing.
Och då vill vi ha då en konstruktor. Och där vill vi då ta in en annan drawing. För det här blir ju en decorator. Det blir ingen poäng med att ha den här bara för sig, utan det finns bara en poäng när vi kan dekorera andra med den här. Och då prefixade väl den här koden med M. Stavar vi olika. Och det är väl så vi vill att det ska vara stavat, va? Tror jag. Så helt enkelt, vad ska vi då göra i de här? När det gäller getDrawing, då vill vi väl helt enkelt bara hämta den från den vi dekorerar. Add shapes, då vill vi ju lägga till det till den som vi dekorerar. Just det, och här ska vi också returnera tillbaka. Så att vi kan ju tänka oss att vi skulle göra något sånt där, men varje gång vi lägger till en figur, då vill vi ju dessutom nu spara ner den här ritningen så som det ser ut. Så vi behöver väl spara undan den här. Det är den sen som vi returnerar. Och här vill vi då spara den. Vi skulle kunna gå igenom och se vilken funktionalitet vi behöver. Och sen så skapar vi den här då. Add temporary shape. Ja, där håller vi på att rita ut en figur, så att den finns ju inte ännu helt bestämd, så att där känns det väl som att vi inte behöver spara efter att vi har lagt till en temporär figur, utan där borde vi kunna anropa den här direkt och sen bara returnera det. För den här finns ju inte på ritningen än, utan håller på att ritas ut. Däremot när det är make shape permanent, då blir det ju en ny som ritas ut på den här. Så då kommer vi vilja göra en liknande som add shape här då. Ja. Vi kanske vill göra exakt samma sak som den här. Eller exakt samma sak. Vi vill ju anropa inte add shapes, utan vi vill ju istället anropa make shape permanent, men annars vill vi ju göra samma sak. Så på två ställen vill vi ju då spara ner den här teckningen. Sen vill vi väl på något ställe läsa in den, och det borde väl då bli i våran konstruktor då. Att här ja, när vi skapar vår persistent drawing, då kollar vi, finns det en tidigare drawing, då laddar vi in den. Kanon, då behöver vi alltså skapa metoder för att spara och ladda våra drawings. Och det ska vi kunna göra.
Och då är det väl lättaste kanske att vi jobbar med serialisering. Att vi helt enkelt bara serialiserar ner och upp. Ja, våran samling med shapes är väl kanske det lättaste. Våran den här listan med shapes då. Så vi behöver ju lite privata hjälpmetoder. En metod då som heter Save Drawing. Och då är det väl snyggare att vi tar... Ja, det behöver vi göra. Vi har det inte i några instansvariabler. Så vi behöver ta in parametrar här. Och det hade varit snyggare att göra det ändå. Och så kan vi väl ta in en sökväg också, va? Ingen patch, men en path kan vi ta in. Och då har vi väl inte inkluderat det. Då gör vi det nu. Så då behöver vi köra en try-catch här då, va? Och skapa en objekt output stream då använder vi oss tror jag av lite såna hjälp från Java 9 det nya. Som gör det här lite lättare. Nej, för. Ja, då har vi inte inkluderat de här. Och så sparar vi ner våran drawing. Och då är lite frågan vad vi ska göra med den här egentligen då. Om vi bara för sakens skull här ska bara skriva ut den här. Det var ju kanske inte så snyggt, men om vi tänker att det inte är det som är fokus här. Ja, det är väl bara det vi behöver göra, va? Vi helt enkelt sparar ner till den här strömmen bara varje gång vi anropar Save Drawing. För vi skulle kanske vilja slänga vårt exceptions vidare, men då måste ju vårt interface sen också säga att vi ska kunna slänga dem vidare och lite sånt där. Så vi skulle kunna göra det lite lätt för oss att vi struntar i det nu. Och den kan inte vara void väl när vi ska ladda in, då behöver vi skicka tillbaks en lista med shapes. Och då behöver vi då skicka in bara så, då tar vi in path till den filen. Skapa först någon utanför. För här blir det väl också en try catch här då. Så istället för en object output stream så kör vi då en object input stream istället.
Och så har vi inte inkluderat objekt input stream. Och sen efter det så laddar vi in det här. Läser in ett objekt härifrån och typecastar det till list shape. Och här kan vi väl få gissningsvis flera olika exceptions. Här kan vi få ett IO exception och här kan vi få ett exception också om det här inte skulle vara det som vi vill typecasta den till. Vi skulle ju kunna vara lite lata här då och fånga exception, huvudtypen då. Så ingår ju alla där. Och så är vi lite lata så där också här. Och så returnerar vi den. Då har vi ju load och save metoder här nu, så då borde vi ju kunna anropa. Vi behöver ju ha path, borde vi få från någonstans här då. Ja, vill vi kanske ta in den här eller? Vi provar det. Så anropar vi då load drawing och då skickade vi in ett path där va, och så kommer den returnera våran drawing tillbaka. Nu ska vi se här. Så får vi göra då det. Vi får inget drawing-objekt här utan vi får en lista med shapes. Och så varje gång som vi vill använda den där, save drawing. Så skickar vi då in drawing och så vart va? Ja, precis så verkar det som att det var. Spännande! Då har vi skapat en persistent drawing här. Så då behöver vi då i main säga att vi ska dekorera våran local drawing med en persistent drawing. Ja, och då skulle vi dessutom ta in, och då finns det väl sådana hjälpmetoder här också va? Kan vi bara ta in en string va? Och se vad den ska heta va? Den kan vi leta typ drawing.draw eller någonting här.
Ah, nu ska vi se. Draw program UI. Den säger väl nu att vi måste få in en local drawing. Men vi vill ju ta in drawing här. Vi har inte ändrat den. Den tar inte in den som interfacet då. Och det är samma sak här uppe då. Behöver vi säga att det är interfacet vi ska jobba mot. Så, då ska vi prova och se om det här fungerar. Och det går inte alls. Dels får vi ett exception på att våran fil inte finns. Ja, just det, första gången vi startar programmet kommer ju filen inte finnas som vi söker efter. Men det fångar vi bara och skriver ut. Så att det borde ju inte göra, för nu startar ju inte programmet alls, utan vi får ju ett null pointer exception sen. Men det gissar jag är kopplat till det, va? Att vi i våran konstruktor anropar load painting som kommer få ett exception och då returnera null här. Och då kommer vi lägga till nulla i den här. Och det är det som är problemet här då, ja. Så att det behöver vi komma runt. Det enklaste lösningen borde väl bara helt enkelt kolla här. Om drawing är null så kör vi då helt enkelt. Vi skapar en helt ny tom lista då. Och returnerar tillbaka. Kommer det att fungera då? Vi får ju fortfarande exception här nu då, för filen fanns ju inte. Men sen efter det så startar ju då programmet. Och nästa gång vi kör igång det, då kommer det finnas. Så det var ju ingen snygg lösning. Så egentligen hade det varit snyggare om vi skapade kanske en tom och skrev ner som det nu är. Så att första gången när vi startade då, eller vi start när i konstruktorn, ja, så kan vi kolla om filen finns. Finns den inte så skapar vi den och skriver ner en tom lista till den. Men nu fungerar det som vi vill i alla fall. Att vi har dekorerat våran drawing med en persistent drawing som gör att nu stänger jag ner programmet och så nästa gång jag startar det. Då fortsätter vi på samma teckning som vi hade förra gången. Trevligt! Och då skulle vi kunna prova att lägga till ännu en decorator till det här. Vi skulle kunna göra en svartvit decorator som alltså bara visade alla figurer som svartvita fast de egentligen hade en annan färg. Lite som ett filter vi lägger på eller något sånt där. Vi gör en black and white drawing som också ska implementera drawing. Och vad är det då våran den här black and white ska göra?
Ja, det är ju helt enkelt när vi hämtar vår drawing här nu då. Det är väl den här vi kommer göra mest. Så ska vi ju. Ändra färg på alla figurer till svart där då. När vi ska lägga till nya så gör vi ingen skillnad. Så att säga, vi vill inte ändra alla figurerna utan det är bara hur vi just nu ser det här då. Så det här också, vi behöver ju ha, den här behöver vi dekorera en konkret drawing också. Då kör vi M drawing och så anropar vi add shapes och skickar in det. Så den här vidarebefordrar vi bara. Add temporary shape är väl samma sak där. Att vi vill inte göra någonting. Ja, fast det är frågan här nu, för då är alla de här metoderna returnerar ju den nya ja, som vi ska hålla på att rita ut. Så att det går ju inte här. Nu kommer vi ju returnera den med färger här. Vi måste väl göra något. Vi gör den här utan att returnera den först. Först lägger vi till. Och sen. Anropar vi vår egen metod getDrawing kanske istället, så är det här vi gör ändringar då. Add temporary shape, då blir det samma sak här då. Och samma sak med make shape permanent. Så är det på den här då vi vill ändra. Så vi kör då mDrawing getDrawing. Först måste vi hämta alla här då. Då får vi helt enkelt en lista med shapes va. Så då behöver vi helt enkelt göra en kopia av den här som vi skickar va? Så behöver vi inkludera, importera. Så nu kan vi då helt enkelt gå igenom alla figurer här. Och för alla figurer så använder vi den här kloningsmetoden som vi hade tidigare. Gud vad smidigt att vi råkade ha skapat en sån. Och sen på den här så vill vi ju då ändra färgen då. Så att alla blir svarta. Och sen lägger vi ner den i våran kopia då.
och så returnerar vi den kopian. Vad tror vi om det? Det borde väl funka, va? Så då behöver vi dekorera allt det här med en black and white drawing. Och så testar vi. För nu hade vi några färgade förut. Och nu laddar vi in här. Nu är alla svartvita. Och så kan vi ändra till grön cirkel. Och de här gröna cirklarna ser vi nu som svarta. Men frågan är ju nu, är det så att vi ser dem som svarta eller är de också svarta? Så vi behöver verifiera det här. Vi tar bort våran... Nej, inte persistent vill vi inte ta bort. Vi tar sen bort våran black and white drawing och så kör vi det här och ser så att inte allt har blivit svart här nu då istället. Nej, det hade den inte, utan det var helt enkelt, vi ändrade inte figurerna i sig, utan vi tog ju en kopia då. Vi klonade varje figur och så på den här kopian så ändrade vi färg då. Så det var bara hur vi såg det förut. Då kan vi sätta tillbaka den. Kanon, var det det vi skulle göra då? Nu har vi inga fler uppdrag, va? Så här såg ju programmet ut när vi började. Inga konstigheter. Shape hade tre subklasser. Main gjorde en ny instans av Draw Program UI och skickade in Drawing dit. Och det var flera klasser som kände till Shape då. Och den nya lösningen ser ut lite så här då. Och man kan ju säga att den första ändringen vi gjorde när vi ersatte den här instansieringen med new instance med clone, den gjorde ju ingen skillnad direkt i vårat klassdiagram. Det är ju lite hur vi ska skriva det här egentligen och rita. Vi har ju nu inga pilar, men draw program UI instansierar ju de här konkreta klasserna, så egentligen ska vi ha pilar hit också. Men man kan ju säga att den gjorde det även innan då, för då kände den ju till de här fast den inte instansierade, men den kände ju till klassobjekten för de här då. Men det vi har lagt till är ju då helt enkelt subklasser för drawing här. Men förhoppningsvis har den här lektionen gjort att vi har fått en liten inblick i mönstren Prototype och Decorator. Tack för att ni har lyssnat och tittat.